Hallå mina vänner! I den här videon så vill jag prata lite om varför jag tycker att vi lägger för mycket vikt på vad våra kursdeltagare tycker. Eller vad de gillar eller vad som gör dem nöjda. Vad det är för någonting. Låt oss börja med att säga att det är ganska dyrt att skicka folk på kurs för att de ska bli nöjdare. Men trots det så gör vi det ganska ofta. Alltså vi tror inte nödvändigtvis att kursen kommer ge ett mätbart, märkbart resultat. Men vi tror att om vi skickar våra medarbetare så kommer de bli gladare och nöjdare. Och har du råd med det och kan du inte komma på något bättre sätt att få dina medarbetare gladare och nöjdare så är jag inte här för att säga åt dig vad du ska göra med dina pengar. Men om vi antar att utbildnings egentliga funktion är att skapa beteendeförändring, öka kunskap och få oss att tänka om. Då kanske vi inte alltid har råd att vara så väldigt fokuserade på vad deltagarna gillar. Därför att förändring är svårt. Det är obekvämt, det är jobbigt, det är skavigt. Det kanske inte är den bästa upplevelsen du har haft i hela ditt liv. Det är knepigt att behöva tänka om. Det är tröttsamt. Människor trivs ganska bra i sin komfortzon med alla spännande fördomar och vad det nu innebär som de inte vill utmana. Så när vi vill att folk ska förändras, då kanske vi inte samtidigt kan vara så besatta av att de ska gilla det. Inte så att jag rekommenderar obehagliga kurser eller dåliga kurser eller kurser där man blir helt stressad eller mår dåligt. Men jag menar också att vi måste titta på vad vi vill ha för resultat. Och blir det skavigt, ja, men då kanske vi får leva med det. Samma sak med leveransen av kursen. Ibland så får jag frågan om vi kan göra klassrumsutbildning för att deltagarna gillar det. Alltså vi kan inte se ett mätbart eller ens antagbart förändrande eller förbättrande av resultat för att vi ses i klassrum. Utan vi vill ses i klassrum för att deltagarna gillar att ses i klassrum. Och det är återigen en fråga. Har du råd med det? Visst, absolut. Du får göra vad du vill med dina pengar. Men är det det som ger bäst resultat? Samma sak gäller ju när vi vill göra blandat lärande. Eller förlängt lärande. Drip learning eller spaced learning eller kalla det vad du vill. När vi vill jobba med det så blir det också jobbigt, eller hur? För det betyder att människor behöver engagera sig under längre tid. De behöver göra saker självständigt på egen hand. Före, under, efter, i omgångar. Och det är inte lika bekvämt som att gå till en kurs, sätta sig i ett rum, vara där 1 till 3 dagar och sen gå därifrån och vara klar. Det är mycket jobbigare att kanske ha ett introwebinar, göra hemuppgifter, reflektioner, sen ses, kanske i klassrum till och med, för att sen gå hem, göra en hemuppgift, reflektera, kanske ha en återträff på video, kanske skicka in en hemuppgift, en inlämning, vad vet jag. Det är klart att det är mindre bekvämt för deltagaren. Men för den som har beställt kursen, den som behöver beteendeförändringen, så skulle det här som jag precis har beskrivit sannolikt ge ett mycket bättre resultat. Vi har dragit ut lärandet över tid, vilket ökar chansen att de kommer komma ihåg det och att det kommer hända någonting. Vi har knutit det till deras vardag, eller hur? För vi har lagt ut reflektionerna i vardagen. Vi har haft uppgifter, så att det inte bara passivt klassrum en dag, utan de har fått göra uppgifter kopplat till det kursen handlar om, men också kopplat till sitt arbete. Hemuppgiften är ett sätt att tillämpa och faktiskt få visa att man behärskar det vi har pratat om på ett eller annat sätt. Det är alltså mycket mer sannolikt att du får den önskade beteendeförändringen om du gör på det sättet. Men trots detta så får jag frågan, men kan vi inte bara göra klassrum? De kommer tycka att det är så jobbigt. De kommer inte gilla det. De kommer inte vilja göra det. De kommer inte göra det.
Varpå jag tänker, är det ni som arbetsleder dem eller? Det kanske jag tar i. Jag förstår att det här är svårare. Jag förstår att det här kräver någonting också för att det är nytt. På samma sätt som det är jobbigt för dina medarbetare att göra en beteendeförändring, så är det jobbigt för dig att göra en beteendeförändring. Som utbildningsavdelning, som chef, som utbildare, som utbildningsbeställare. Det är klart att det är jobbigt att ställa om. Det är ju därför folk inte bara går runt och ställer om hur som helst. Det är därför det är så jobbigt och skavigt och knepigt varenda gång vi ska omorganisera eller byta ut någonting. Men vill du ha bättre resultat så kanske både du och dina deltagare behöver acceptera att det är lite skavigt och knepigt. Men att det är värt det för att resultatet kommer bli så bra. Och är du investerad i resultatet, är dina deltagare investerade i resultatet, kommer ni ta er igenom det jobbiga till det fantastiska. Okej. Har ni några synpunkter om det här? Hur viktigt tycker du att det är att dina deltagare är nöjda och lyckliga? Är det det vi ska utgå ifrån när vi planerar och beställer kurser? Berätta jättegärna vad du tycker nere i kommentarerna. Så kan vi ha ett samtal där eller någon annanstans på sociala medier. Tills dess så får du ha det så bra, så ses vi snart igen.